Hej, mitt namn är Katrin Hagströmer och jag arbetar som zonterapeut. Jag har upp till 3-4 kunder varje dag. Hur har det kändes sen sist? Mycket bättre faktiskt. Ja. Själva utbildningen upplevde jag otroligt professionell. Axelssons skola, väldigt varierande. Från praktik till undervisning, man blir aldrig uttråkad. Och varenda ord som sägs är man intresserad av. Så det var en oerhört fängslande utbildning som man vill inte missa en sekund. Lärarna var fantastiska. Vi hade en huvudlärare och 3 stycken hjälplärare. Ja, men det är inte bara en utbildning som vi har gått på. Det är också en resa man gör med sig själv. Så att förändringen och se som förändringen i klassen, hur alla utvecklas. Jag älskar mitt yrke. Det är fantastiskt att få den här kontakten med kunderna. Om man jämför idag och för 5 år sedan jag gick in i den här världen, så är det en enorm skillnad. Så att det växer ju, det är upp till oss att föra fram det här. Jag valde Axelssons för att det är den bästa skolan, helt enkelt.